man slutar ju förstås aldrig förvånas av Annie Lööf. Annie Lööf har nu kommit ut och sagt att hon helt enkelt skulle kunna sitta i en socialdemokratiskt ledd regering bara för att Moderaterna har öppnat upp för samarbete med Sverigedemokraterna. Så det är förstås ingen som blir förvånad över det här. För det första så menar ju Centerpartiet att de är för företagare och allt möjligt, att de vill sänka skatter och att de är borgerliga. Men samtidigt så vill jag ge upp alla sina borgerliga värderingar för att, bara för att Sverigedemokraterna inte ska ha inflytande. Och jag tycker förstås att det är väldigt konstigt att bygga politik på vilka partier som inte ska få inflytande, utan du ska förstås bygga din politik på det som du faktiskt tror på, Annie Lööf. Så, men som sagt, ingen är förstås förvånad, och jag tror nästan att vi aldrig kommer sluta förvånas över Annie Lööfs och Centerpartiets agerande.